Bilan Osman, ni har precis haft en paneldiskussion här med anledning av tryckfrihetsförordningens 250 år. Vad betyder tryckfrihet, yttrandefrihet för dig? Yttrandefrihet är, som jag beskrev lite i panelen också, det är frihet under ansvar och en väldigt viktig rättighet som jag verkligen tycker att vi ska ta vara på och fortsätta kämpa för och aldrig ta som en självklarhet. Och det går ju såklart ihop med tryckfriheten också, och idag när vi i mångt och mycket lever i en tid där allt fler ifrågasätter vikten av exempelvis tryckfrihet genom att bland annat urholka förtroendet för medier, så tycker jag det blir allt mer viktigt att prata om dessa frågor. Vad ser du som de största utmaningarna och största svårigheterna för just unga och vad ska man säga, utvecklingen av tekniken? Vad är de största utmaningarna där gällande just tryckfrihet och yttrandefrihet? De största utmaningarna är väl hur många människor bemöts ute på nätet, däribland unga, och där blir det ju svårighet i att det finns en generation som växer upp ute på nätet och där hot och hat är mångt och mycket en del av deras verklighet, och där blir det ju ett sätt att också till slut kunna begränsa sig själv, och det är ju en svårighet liksom, som man verkligen måste komma till bukt med, och där blir ju inte så mycket fokus tror jag på det rent juridiska och vilka juridiska rättigheter människor, utan mer fokus på det värdegrundsarbetet och vikten av att prata om just vad för sorts attityder människor möter på ute på nätet och hur det här inte står utanför samhället i stort utan är en konsekvens av det övriga samhället. Så det tror jag är en stor utmaning. Ser du det som det viktigaste i att vad som är stärka yttrandefrihet? Är det just att jobba med värderingar och så hos unga? Ja, jag skulle sagt att det är ett av de viktigaste. Sen tror jag att man måste jobba på olika sätt, och där tror jag inte det är framförallt unga jag är särskilt orolig över just nu, om man ska vara ärlig. Men jag tror att det är ett bra steg om något att investera liksom i framtiden. Men jag tror att jobba med unga och jobba med vuxna också. Jag tror det är mest vuxna som känner sig mer lost liksom, ute på nätet idag än vad unga gör. Tack så mycket. Tack själv.